Varsågod. Är vi live? Ja, då fan tjena. Hej och välkomna till Culture Stream Malmö. Jag kan börja med att säga att vi är i Kirseberg, Malmö på Indiscourse Studios som vanligtvis är en inspelningsstudio för både scen och film. Och musik såklart. Culture Stream är ett helt nytt engagemang från småföretagare, kulturella aktörer, konstnärer som gått miste om jobb, bokningar, spelningar, gigs, you name it. Detta är första gången vi kör detta, så ni får tålamod och prova det här med oss. Kvällens live-akter är först ut Julia Rakel och sen våran allas älskade Jenny Wilson. Så återigen välkomna till Indiscourse Studios Malmö som hostar Culture Streams första livestream. Och då vill jag gärna ta hit Silas som är en viktig del i det här. Välkomna Silas, eller välkommen. Vi kan väl börja med, och vem är du? Ja, jag är Silas. Jag har den här studion, jag har byggt upp det i de senaste 5 år. Men det är inte bara jag som är här. Vi har en hel del företagare här i Lokstallarna, men också ute i Malmö som deltar här i den här Culture Stream. Och situationen var lite så här. För en och en halv vecka sedan var jag ute på turné i Schweiz och blev helt avbokat. Alltså allt kom bara samtidigt. Inom en vecka, jag ska ta bort den här. I en vecka fick jag avboka med en hel del, med nästan allt som jag hade. Och samtidigt så sa jag på Facebook en initiativ som heter Culture Stream Malmö. Jag skrev något upp när det blev avbokat. Och vi försökte att slå oss ihop, eller vi slogs ihop och började med det här. Och säger nu att vi vill streama avbokade koncert, streama avbokade performances, streama, hjälpa till folk som jobbar med kultur som inte har sina gigs längre, som jag, som alla som är här ute, och det är inte bara musiker och konstnärer, det är också alla tekniker som är här, som har bara kommit hit med allt sitt material. Vi har det här material som kostar tusentals kronor egentligen, som har kommit hit i min studio. Det är helt vansinnigt. Och Julia och Jenny som har kommit hit, och alla tekniker som har kommit hit, bara för vi har ingenting att göra längre just nu. Och det är otroligt tråkigt, men samtidigt, alltså shit, vad det som vi kan göra nu här som Culture Stream Malmö, tror jag det är jättekul, och jag hoppas att alla som tittar hemma, att de tycker det är lika cool som jag tycker det är faktiskt. Verkligen, alltså jag tycker att det, du täckte nog in allt det som jag tänkte fråga dig. Så vi kör vidare med det folk egentligen är här för att titta på. Det är ju då, alltså vi har då först Julia Rakel som är första artisten ut. Det är Rama Lama Records nya fynd, en så kallad lo-fi-pärla som i början av 2019 debuterade som artist med låten PDFILWM, Please Don't Fall In Love With Me. Då varsågod. Kör i vind, Julia. The thing
someone about. Hej. Hej mamma och pappa. Jag vill tacka Anton Jansson för att jag får låna hans gitarr. Som är en Malmö-musiker. Och tacka alla för att jag får vara här. Tacka Jenny. Det är en stor ära att få stå här. Know that what I'm doing is right, just so I will be able to sleep and tune out the do's and don'ts. I can keep it up without getting anything back. It's such a joke, nowhere to go. Oh, so sick of it. How am I ever going to get with it? Stand still, back in line. How was I supposed to know? You caught me with my fingers in my mouth. Oh, what a sight. Oh, And you never getting it, and you're never getting it. Happen if I were to go somewhere new, I would be able to keep the monsters and demons out. I don't wanna stay here another day. Oh, where am I? Oh. Jag behövde så här dölja att jag skulle få dricka lite vin. Så det var bra.
Det hade varit värre om det var tyst. Nu kan jag se. Please don't fall in love with me. I'll be your friend an eternity. Please don't fall in love with me. We'll be fine, don't you see? Nothing's any better than being around you, but being around you now isn't quite as comfortable as being around you. Yes, being around you up till now. Da-dum, ba-dum. Da-dum, da-dum, bum, bum. Bum, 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 bum. Da-da-dum, da-dum, da-dum. Da-da-dum, bum, ba-bum, whoop-bum. Please don't fall in love with me and don't look at me so critically. Please don't fall in love with me and don't talk so fucking cryptically. Nothing's any better than being around you, but being around you, dear, isn't quite as comfortable as being around you. Yes, being around you last year. Nothing's any better than being around you, but being around you, dear, isn't quite as comfortable as being around you. Yes, being around you last year. Please don't fall in love with me and don't look at me so critically. Please don't fall in love with me and don't talk so fucking critically. Something
tänkte prova en liten typ vagg visa som jag skrivit. Skrev den hemma i Ersmark i Umeå somras. Den heter Blueberry Fields. It's easy living with your childhood dreams. Lay down your head now, put your mind at ease. You pick it up, all lights are blue. You'll have the time. I'll let you know my point of view, then read your mind. So I'll keep asking, what am I in all of this? Yet no one seems to be quite sure of it. I'll pick it up, all lights are blue, I'll have the time. Blueberry fields forever, I'll pick what's mine. Så jag har kommit till min sista låt. Den är minst deppig av de här. Men det känns lite konstigt att spela den på gitarr för att jag brukar spela bas på den. Och den har massa blås som är kul. Och den har en sån här, vad är det de heter? Termin heter det. Som ju låter helt hysteriskt, som jag önskar vara med. Ska jag göra mitt bästa. Is running out, gotta find a job. Every day's the same, waking up too late. Did I pay my rent? Haven't done it since. Feels like months ago. I should try to work this out. Summer's coming up, so I'm making sure that somehow everything will be right, everything will be all right. Summer's coming up, so I'm making sure that somehow everything will be all right. La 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 la. La la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Locked out of my place, didn't leave a spare. Sleeping on the floor of my best friend's boyfriend's dorm. I fucked it up so bad. The list is getting long, desperate and sad. I should try to work this out. Summer's coming up, so I'm making sure that somehow everything will be right, everything will be all right. Summer's coming up, so I'm making sure that somehow everything will be right, everything will be all right. All right.
la la la, na na na, la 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 la, la la la, la la la. Ja, men välkommen hit, Julia, till tv-soffan, så ska vi snacka lite. Ta din dryck, och då kan jag under tiden säga att gör som Sara Appelqvist och Camilla Lindberg. Korka upp en flaska vin och swisha, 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 för att det behövs. Det kan jag lova er. Nu går vi ut över till intervjun här, och då har jag lite frågor till dig, Julia. När jag har kollat upp dig så har jag hittat en fras, eller två ord rättare sagt, som summerar din musik, som jag tycker är lite roliga. Och det är Lonesome Bedroom. Vill du kommentera det? Vad har det med din musik att göra? Jag tror det är för att den musiken är gjord i ett ensamt sovrum, fast den är ju inte det egentligen. Men jag tror soundet liksom... Det låter som om att jag har varit ensam på mitt sovrum och gjort de här låtarna liksom, som är från min första EP. Ja, det är mycket kärlekslåtar vad jag har förstått. Mycket känslolåtar skulle jag säga. Ja. Typ mycket relation. Ja, men låtarna handlar om relationer. Det behöver inte vara just en kärleksrelation, utan det är... Det är mycket vänskapsrelationer vad jag har förstått. Precis. Vilket är väldigt fint. Det är ju en lite udda twist på... Vad man brukar tänka när man hör en kärlekslåt. Mm, kanske det. Har du blivit kompisdumpad någon gång? Mm. Det är väl en... Ja. Ja, du har det? Mm. Ja. När jag var... Vad kan det vara? Hur gammal är man när man går... Just innan man går ettan. Lilla ettan. På gymnasiet. Nej, lilla ettan. Ja, då är man kanske väl sex år gammal. Mm. Ja. Ja, när jag växte upp så hade jag en granne som hette Emma. Som vi var bästa kompisar. Och sen bestämde hon sig för att... Eller vi kom nog ganska överens tillsammans om att vi inte skulle vara kompisar längre. Så då möttes vi upp i en klätterställning. Och så gjorde vi slut. Det var ganska fint. Ja, men har ni någon kontakt idag? Typ inte. Men, okay. Men jag får ändå höra av typ morsan och farsan ibland hur det går för henne. Då blir jag väldigt glad. Ja, vad kul. Ja. Och det här är då i Umeå? Ja. Vad jag har förstått. Och sen har du flyttat till Malmö. Ja. Hur kommer det sig? Att du har väl, alltså, vad jag också har sett när jag har kollat upp dig, att du har blivit lite av en Malmö-profil, men håller ändå din Umeå-bakgrund som väldigt hårt. Och... Ja, jag vet inte varför jag gör det. Men varför kom du till Malmö? Varför jag kom till Malmö? Det var för att jag gick en kurs. Vad var det för kurs? Jag gick en musikproducentkurs. Okej. Okay. Som var på ett år på Malmö musikhögskola. Hur ska man sitta förresten? Ja, alltså jag tycker att det här är en otroligt obekväm soffa. Ja, den är alldeles för bred. Ja, eller hur? Jag sitter och dinglar med fötterna här. Liksom. Jag vill inte ha upp skorna på... Ja, jag vill hinna med en till fråga innan vi går vidare. Och det är om du kan prata lite om din spelning på Babel. Ja. Och hur det skulle gå till kontra det här. Ja, vi skulle ha spelat igår på Babel med mitt band. Där Måns Wikenmo, David Calgaro och Lo Ersare också är med. Mm. Men på grund av rådande omständigheter så kunde vi inte genomföra spelningen. Och det var ju ett beslut som togs först av mitt skivbolag i samråd med Babel. Liksom. Att de kom som överens att ja, men vi får skjuta på spelningen till september, tror jag det satt nu. Okej, men du har ändå en plan på att återkomma? Förhoppningsvis. Ja. Jag vet att inte hela bandet kan då, till exempel. Så vi får ju se. Liksom. Det är mycket sånt där roddande nu framöver. Mm. Men det här var ju en jättefin variant. Och tack! Gud vad du är duktig. Det här är första gången jag hör din musik. Det förstår jag. Ja, men jättefint. Så konstigt med alla kameror. Ja, alla sitter hemma och tittar. Ja. Det är lite skumt. En publik som inte finns. Mm, precis. Men då, jag tackar dig, Julia, för ditt jättefina initiativ. Och vad kul att du kunde komma hit. Och vad kul att detta kunde bli av. Så att du bland annat kunde få en plattform för att köra ändå. Det är jättekult.
Och med de orden så vill jag gå över till att, alltså, jag vill säga att om ni gillar det som ni ser och vill stötta engagemanget, artisterna, folket bakom kameran, alltså alla som är med och roddar det här, så får ni jättegärna donera en krona eller två eller fler än det. Vi finns på både Swish och PayPal, tror jag. Silas, PayPal är uppe. Ja, PayPal är uppe, så det är bara att donera om ni gillar det ni ser och har möjlighet till det. Det stöttar både aktörer och initiativtagarna till detta sjukt coola engagemang och livekonserten. Alla vi här är här och gör detta ideellt, men vi försöker även täcka olika kostnader som har tillkommit efter förluster på grund av de rådande omständigheterna. Så hjälp oss att klara oss igenom det här. Tack på förhand och tack till alla som är med och får detta att fungera. Så jäkla coolt! Med fågelkvitter och diverse så går vi rakt över till Jenny Wilson. Nice! Thank you.
Tusen tack alla ni som är med oss. Alla ni som är här. Helt fantastiskt och speciellt. Wanna know my secret? Listen, you all. Make sure you won't pass it on. He tracked me down that night. I'll ask you one more time. Can you keep my secret? Listen, you all. Anxiety and regret. I won't forget. My cold sweat trapped inside a mosquito net. So push me, yeah, you better know. Trespassing in a no-go zone. His left hand shut me up. Listen close, I said no. Moon was there to watch, witness what he did to me. Just white, your white balloon. Didn't give a shit. Glasses, jeans and jacket, blonde hair, nothing special, hard to recognize, could be anyone. About a waiter, not a monster, just a guy in our society. College green, college workers, disrespectful, it's universal.
Tusen tack. Oh,
Transform myself. I can be what you want. Did you hear that I'm strong? It's not true what they say. You take me down, 'cause you are crazy about me. You are crazy about me. Don't go. Gotta do it if I dare.
tracks beneath train beyond. Tack så hemskt mycket. Jag kommer upp till dig igen. Så tar vi här och tar det lite snabbt. Om det är okej, okay, ja. Kill the music, får man säga. Kill the music. Ja, det är den som sänds ut, ja. Så det blir skitbra. Ja. Wow. Får man ju säga. Om du inte har 1000 fans så har du det nu. Alltså jävlar, en varm applåd för Jenny. Fan vad coolt alltså. Jag har ju inte sett dig live. Jag har ju bara jobbat med dig en snabbis. Då var det ju lite live. Men det här är ju verkligen ditt eget.
Och jag har lyssnat på en del som du har gjort alltså efter det. Bland annat Först och främst Trauma, som jag lyssnade på en tågresa från Stockholm till Malmö. Hela albumet rakt igenom. Helvetisk resa. Ja, det var jävligt deppigt. Men också jävligt Hades. Coolt att höra. Liksom den här, du berättar verkligen en berättelse. Och det gör du i alla dina album. Du har liksom en resa från punkt A till punkt Ö genom det. Och då undrar jag, vad är nästa projekt som du har igång? Om du kan prata om det. Jag kan prata lite grann om det, fast inte så himla mycket. För det är alltid lite så här spooky att snacka om sånt som man liksom håller på och har precis tassat in i. Men, ja, men det som du säger, jag har ju jobbat väldigt liksom, konceptuellt kan man säga. Till en början började jag att jobba väldigt konceptuellt. Men sen så blev det mer och mer att min... Alltså, nöden tog över i vad jag var tvungen att skriva om på något sätt. Liksom. Och, så att jag har ju ägnat två album, både Exorcism som jag körde, det mesta materialet som jag spelade ikväll kommer ifrån, och Trauma som du nämnde, precis. Som är på svenska och som är liksom, ja, men nedstigning lite grann i Hades. De båda handlar ju om en våldtäkt. Och, så jag har väl liksom känt, dels har jag känt att jag vill absolut aldrig mer göra allvarlig musik. Jag vill göra humoristisk musik. Men tyvärr så är jag inte lika bra som Klabbe som du. Nej, precis. Han gör så jävla rolig musik. Nej, men vad ska jag säga? Jag kan verkligen säga lite grann bara. Och det, ja, är typ det att det är så här, jag spelar mycket piano liksom, och det är ganska mjuk stämning och så, än så länge. Men det är bara en massa idéer och skisser och så. Nej, man vet väl aldrig vad slutprodukten blir. Såklart. Men fan, vad det ska bli jävligt kul att se. Jag vill även fråga, alltså jag har ju som sagt lyssnat, och nu när man ser live, det jag tycker fan, att vilken du... bra tröja. Ja, alltså jag är ju ett superfan som man ser. Den tröjan, om man får vara så fräck nu när vi ändå håller på här, den har jag massor av. Alltså hela min... sons garderob är full med merchandise. Och det har inte han så jättemycket emot, tror jag. Men jag är så himla dålig på att sälja grejer. Men den här är ju faktiskt skitsnygg. Men har du någonstans man kan köpa grejer? Ja, det är ju det som... Jag ska starta en shop. Vi får ju hålla utkik efter när den shoppen kommer. Den kommer väl du dela på diverse sociala medier. Jag får göra det. Men ja, min fråga... Alltså så här, jag tycker när man ser dig... Man får ju inte en uppfattning av dig förrän man ser dig live. Du har ju verkligen en show när du kör. Det är ju inte bara att du sjunger, utan du har ju ett helt koncept kring dig själv, verkar det som. Som kanske är omedvetet, men det är ju det man ser. Alltså helt omedvetet är det ju inte. Ja, nej, precis. Varför inte? Det första som man ska dra med. Men jag undrar, alltså inspiratörer, vem ser du upp till? För alla som ser upp till dig, vem kan de lyssna på för att få lite mer Jenny Wilson? Nej, men jag ser ju upp till så himla mycket olika filurer. Mm. Både liksom... Ja, men inom hela konstfältet. Och på något vis så tror jag liksom att jag alltid snör in ganska så här snävt när jag jobbar med ett album och med liksom hela live-konceptet. Att jag liksom blir väldigt sugen på en sak. Och vad det här liksom egentligen... Det här glittriga och liksom väldigt så här maxade, det var för att jag var så jävla rädd när jag skulle släppa Exorcism, som ju liksom är den här min första våldtäktsskiva. Och jag kände bara, ja, det får inte bli liksom dystert. Nej. För det pallar jag liksom inte. Det Nej. Är fruktansvärt explicita texter. Men jag vill att det ska vara... Jag vill fan med att jag ska överleva. Liksom. Ja. Och då måste jag ha en outfit som liksom hjälper till i det. Liksom. Ja, det... Men så alltså ja... Men jag fattar vad du menar, och jag tycker också att det får en annan dynamik när man inte alltså, går med texten och går med emotionen i texten, utan du jobbar liksom emot det på ett sätt som förstärker själva budskapet, tycker jag. Att det är liksom power istället för gå ner i någon sörja. Ja, men fan vad bra att du känner så. Ja, men det tror jag samtliga gör. Det är svårt att inte känna power med... Det här fucking skoet. Ja. Men alltså, tack Jenny för det här. Framförallt typ från mig. Det här var så jävla coolt att se. Ja. Och jag talar nog för alla som har tittat ikväll. Jag vill ju självklart också säga tack för att jag fick vara med här i det här fantastiska sammanhanget som på alla sätt och vis visar liksom att tillsammans är vi starka och
fy fan vad underbart det är med kultur och konst och musik. Och den här studion, ja. Discourse, som är så jävla cool och min drömstudio. Ja. Och att du är med här, Erik. Det är ju skitkul. Underbart. Vi ses igen. Ja, det gör vi. Och det riktar sig om att nästa album kanske spelas in här. Det, jag ska inte säga för mycket, men vi går rast vidare då till... Till nästa, apropå alltså, vikten av det här, så vill jag gå vidare med att tacka en del. Jag vill säga några ord om programmet som vi har här. Detta är ju såklart bara första av många livestreams, hoppas vi på. Jag vill börja med att säga att om ni känner någon artist, kulturutövare, tekniker som har blivit avbokade eller alltså blivit av med ett gig, så får ni gärna kontakta oss på Facebook på Culture Stream. Där kan ni skriva till verksamheten och förhoppningsvis vara med, för att allt är inte bokat än under de här 2 veckorna som är en start på någonting som förhoppningsvis blir längre. Det gäller såklart inte bara musik utan även teater, dans, barnkultur, litteratur, konst. Alltså all kultur är välkomna här och man kommer ju hitta lösningar på allting. Så var inte fega med att kontakta Culture Stream om ni vill vara med och medverka här. Vidare till det som är bokat och det som kommer. På onsdag så kommer ni att få se en spelning som egentligen skulle ha då ägt rum på Plan B. Tack Silas. På Plan B som är arrangerat av Friendship and Music som då har flyttats hit till Indiscourse Culture Stream. De som spelar är Österlens egna korall, eller choral, hur man nu ska uttala det. Det är singer-songwritern I'm Kingfisher och Malmö-baserade Wave, som jag lyssnade in mig på lite innan. Jävligt cool musik. På fredag kommer även komikern Valle Westersson att bjuda in gäster till sin nya talkshow Corona TV, som äger rum här på Indiscourse Malmö. Det ser jag mycket fram emot. Vi avslöjar resten under veckan, så följ oss på Facebook och Instagram för uppdateringar. Ni får jättegärna även dela och sprida det här så mycket det bara går, så att så många som möjligt får ta del av så fina artister som till exempel Jenny och Julia som var här ikväll. Så ja, dela och sprid. Tack alla som gjort detta möjligt. Jag har en liten lista här så att ingen ska utgå. Det är Jonna Eriksson som sitter hemma as we speak med förmodligen corona. Och sköter allting, all kommunikation, sköter Culture Stream, allt som ni ser på sociala medier, sitter hon hemma insjuknad. Nu kanske jag överdriver, jag vet inte. Men det är stort tack till dig, Jonna. Du förtjänar en shoutout här. Jag vill även tacka Indiscourse, studion som vi är i, som hostar detta. Bra initiativ. Hip Media, Eurosound, Ikonokon, Ikonikon och Ikonokon. Det blir bra så. Gade eller Gade 18. Ludvig, Alexis, Mike, Valle, Daniel, Julia, Miro, Gustav, Emma, Mattias, Silas och mig själv. Vill jag gärna ta. Nej, men tack alla tittare som har varit med oss ikväll. Vi, som sagt, så ses vi på onsdag. Följ Indiscourse och Culture Media för uppdateringar. Swisha och donera. Det här är fan viktigt. Vi ses. Ha det bra. Tack för mig.